här andra kläder, för jag är liksom squad leader. Och så den här random killen Greeny, han är liksom så här. Vad ska man säga? Jag är fan squad leader, och titta vad jävla ställ som jag kommer få. 39-0 här då, går verkligen. Och jävlar! Ej, vad fan, blir det sånt där ljud? Fan, vad nej. Och fan, just det, jag kör de här finns. Och herregud, vad äckligt han slåss. Oh! Ej, hallå! Har du sett L1 eller? Det här L1 är fan dubbel ju. Ja, jag vet. Eller vad fan, vad gör han? Ja, det är snipers där borta. Vad fan är det här för något? Vad fan är hans högerfist för något? Jag glömde sätta på kammo, tror jag. Oh, jävlar, det är en gubbe där. Alla, han dödar vi. Dörda human! Dörda han! Han gjorde du. Ej, han är död! Han är död! Va? Hur fan kunde han döda mig där? Jävla hardscope. Du, han hardscope innan ens killcamen börjar. Fan, hur jävla hardscope att jag inte kör den på det spelet? Jag byter till 7-6. Jag har kört så jävla mycket, vet du, världens fil på online, och då har man så jävla... Vargen kommer! Online, då har man inte... Då har jag inte bytt sensitivity. Pokémon! Go! Jag kommer ska defusa ju, du måste ta en. Oh, där är han! Jävlar! Han är död! Han är död! Du, hey, ni måste alla gå dit och ta självmord. Kom igen, du gubbar. Han har fan tagit självmord. Jag trodde vi skulle göra det. Hallå, vad fan? Jag trodde det var en sak. Jag ser du mina stäpsen där, det är bäst i laget, jävlar. Ni vet att han har typ en flickvän som är typ 16 år. Och han är typ 9. Han som sjunger den där låten. Hur fan vet du det? Han har ju gjort en YouTube-video. Om att han har en flickvän som är 16 år. Ja, men det är bara för att hon vill ha pengarna från hans YouTube-kanal. Ja, han hade ju inte det innan, om vi säger så. Han ser ut som en jävla ankbäver, liksom. Mm. Jag lovar, han är typ mobbad för han har asstora blåtyror. Självklart gör man det, vänta, vart fan är du? Fan är oss där, var du dog? I play Pokémon Go every day. Det är asmånga runt mig. Nej. Säg bara till oss många där. Han har gjort en ny jävla låt nu ju. Wow. Fy fan vad ful han är. Ja, jag vet. Vad fan är det för jävla vidrig egentligen? Ja, nice. Jag måste ha haft bästa aimet i världen för att hitta en hit. Nu kör jag med Price Fighter. Att han kör för fucking horor på den här jävla låten. Fy fan vad MLG han är. Fy fan vad MLG han är. Jävlar, han är mannen. Han är mannen mitt i legenden. Jävlar, han kör för horor. Cross the map. Jag sprang upp på den här så jumpshotte jag. Fan vad MLG den här är. Han har typ köpt de fulaste hororna i 2016. Nej, jag fick hitmark. Skämtar du med mig eller? Riff. Jag fick hitmark cross the map, han sade att jag fått en double cross. Och shit, det är någon där. Hjälp, han är tillbaka. Han hoppar upp.
Det är roligt att han är typ ett år också. Mm. Alltså, du gör jävla tryhard style pumpa. Jag och alla andra bara springer runt och gör och har lite roligt, så gör du bara tryhard så. Jävlar sin jävla tryhard du är. Du sa oh my jävlar! God. Jävlar! Där fick man en ace. Nej men. Fick alla i en feed. Men det är så fint. Jävlar, han går till hans nya säsong och går till 08 sekunder. Så sitter han i värst konstigaste smile typ 3. Nej, vill ni veta vilka streaks jag kör med eller? UAV, Hate och The Mothership. Kom, vi sätter oss här och bara... Hej, har alla sin psychosis? Nej. Vi borde ta alla samtidigt. Nej, alla tar dem samtidigt så springer vi ut här. Jag använder mig. Knockout! Knockout! Knockout, gubben! Varför tog du din ultpumpa? Specialist. Det kommer ingen gubbe. Jag med... Jag ville se vart de var bara. Det är någon som kommer typ flanka oss, jag lovar. Ja, rikt mig. Här, om vi springer in i A, det är där vi har övertaget. Vi borde egentligen alla bara sitta inne och campa typ i A eller någonting. Alltså den här banan är ju tråkigast, man vill ha den här typ djungelbanan som man bara kan gömma sig lite. Redwood. Nej, han kom bakom. Nej, inte den. Han är bakom. Vad gjorde den egentligen? Lull. Ja, men vad fan, han kom ju direkt när vi vände oss om därifrån, som vanligt liksom. Ja, men du skulle fan sett Samuel så där jävla sak. Jag kör som Search and Destroy. Alltså Search and Destroy, det är typ som Quick Play Overwatch. Ja. Men då kör man ju liksom oseriöst och bara trollar med alla. Och sen när man, sen när competitive season kommer upp, då kör man fan fett competitive. Men nej. Nej, Suka. Vad är min kill? Eller alla borde bara vara här inne. Bara hit man. Det är någon här. Help me. Okej, bra. Pokémon Go. Det är en där. Nej, va? Späckar ni på mig där? Men alltså, såg ni där? Jag slog rakt på honom och så hände ingenting. Ser du den här knockouten här? Nej, han knockouten inte. Fan vad fyr de var utan kammo. Höger bättre. Okay, jag har mer pengar än din mamma. Brr. Hallå, jummer här inne bara. Ja, jag vet, jag ska bara testa att kunna få en jump shot här då. Hallå King, kan du titta på man ser mina ben genom väggen? Ja, men nej, det kan man inte. Oj. Vad fan så dör du? Han är bara där. Men va, alltså nu börjar fan få damp. De vill inte dö. De vill bara inte dö. Alltså jag slår rakt på dem hela tiden. Men nej. Aj. Alltså bara. Yay, vi vann! Jakobsko 3 framstats, MLC. Jag fick fan bättre stats än... Sacco! Jag fick bättre stats än dig, Sacco! Jag har fan inte kört det här på typ ett år. Coca-Cola är nice. Ja. Oh. Ej, vad fan, jag har någon emot här. Han bara tar typ på mot... ja, till att lite fel. Jag gillar att ditt skrik där passade så jävla bra till den där typ tanten också.